Hur gör man egentligen när man ska prata om vad som är viktigt vid vård i livets sista tid? Många äldre värdesätter att få prata om det som är viktigt inför framtida vård. Forskning visar att vård- och omsorgspersonal ofta tvekar inför dessa samtal. Nu blir det så här formellt här i början. Ja. Ja. Det var ju de här. Känner du igen de här? Ja. Att behålla min värdighet. Ja. Ja, tack. Ja. Det vetenskapligt framtagna samtalsverktyget, kortleken Döbra, kan användas som hjälp i att hitta in i samtalen och skapa förutsättningar för insikter och goda beslut. De här samtalet handlar om vad som är viktigt i vård och omsorg och i livet. Så det handlar inte så mycket om hur man vill dö. Det är inte riktigt de sista timmarna och minuterna i livet som samtalet kretsar kring. Med sina 37 påståenden om vad som kan vara betydelsefullt i livets sista tid vägleds personal, närstående och äldre till ett samtal där de har något att hålla sig i. Jag har många kort kvar. Hur ska man kunna prioritera allt det här? Vi jobbar ganska mycket personcentrerat och med levnadsberättelse. Men nu med korten känns det så att man har mer öppet sinne. Hur kan jag börja samtalet? Hur kan jag öppna den där samtalet med den äldre fast på en informell sätt? Älskade Agneta, de här korten är tänkt att man ska kunna använda sig av i ett samtal. Och jag tänkte höra med dig om det är okej att jag får ta några kort så kan vi bara känna av och... Det gör mig ingenting. Det är viktigt för mig att vara fri från smärta. Ja, det är klart. Det är väl ingen som vill ha smärta. Nej. När en annan håller på att kolla av så är det någonting som jag fixar själv. Jag ska inte belasta andra. Nej, det är viktigt för dig. Det är viktigt för mig. Ja. Att ha mina närmaste omkring mig. Jag har inte så många närmaste kvar så att jag tänker så här, jag vill inte besvära dem med sådana här petitesser. Nej, men jag tycker inte att det är så viktigt. Nej. Det är bra om de är där, de närmaste som finns. Att gemensamt ta reda på och dokumentera de boendes tankar och behov för framtiden kan bidra till en tryggare vård. Så du förmedlade också den informationen som du fick fram från det här samtalet till andra i teamet? Jag gjorde det. Vad tänker du om... Vad har det här samtalet betytt, tror du, för henne och för dig och för maken? Jo, för hon visste inte hur det kommer bli. Nej. Men nu hon vet om det. Ja. Så det gick jättebra, det var positivt. Jag är alldeles så här inbäddad i bomull. Ja. Är du? Ja, nej men det är så här jättemysigt. Jag är också inbäddad i bomull tack vare att du ville lyssna. Ja, jag beundrar. Nej, men jag har haft lite så här rädsla inför de här korten för man vet inte vad som... Det är så dystert, det kan bli så svårt att prata om det. Och, men att få göra det här första gången med dig. Ja, men jag tycker det är så oerhört vänligt av någon som du som tar tag i det inifrån och vecklar ut hela mig. Samtalet är viktigt. Det här är ett sätt att ge mod och ord att hitta in i det.